Possessiva pronomen. Possessiva pronomen betecknar en ägare. Det här är min bok. Det här är mitt papper. Det här är mina pennor. Här ser ni att det possessiva pronomet ser olika ut. Min, mitt och mina. Och det beror på om det någon äger är ett en-ord, ett ord eller flera. Det heter ju en bok, då blir det min bok. Det heter ett papper, då blir det mitt papper. Det är många pennor, då blir det mina pennor. Det här är vår bil. Det här är vårt hus. Det här är våra barn. Jag blir alltså i possessiva pronomen min, mitt eller mina. Du, din, ditt eller dina. Han, hans. Hon, hennes. Den, dess. Det, dess. Vi blir vår, vårt eller våra. Ni, er, ert eller era. De, deras.